Hej och välkomna till Värmlandsnytt med mig Sandra Reiche. Först över till Stockholm. För 3 månader sedan så kunde man se 2 stycken älgar spatsera runt mitt i centrala Stockholm. Stockholmarna svarade ju såklart med ren panik. Caféer fick stängas, bilar som krockar och barn som skriker. De har nu suttit i bunkrar och skyddsrum i 3 månader och vi kan idag rapportera att det är fritt fram och komma ut. Älgarna är dö för länge sedan. Vi har inte rapporterat om detta tidigare då ingen har saknat er. Över till Nyhetsmorgon som har rapporterat att man ska ha 21 utlösningar i månaden som kar. Allt detta för att ta hand om era stjärtar helt enkelt, prostatan. Så, det är 19 idag. Det är många utlösningar kvar om ni inte har börjat. Så det är bara att börja skvätta. Över till Värmland. Har det inte hänt några brott? Ingenting. Allt är fint. Fåglar kvitterar, katter purrar och allt är som det ska. Så, över till vädret. Norrland här uppe, det är snö, iskallt, som vanligt, inget nytt överhuvudtaget att rapportera om. Värmland, som vi sa, solen skiner, himlen är blå, allt är underbart, fiskarna skriker inte, nej, allt är väldigt fint och perfekt, som vanligt. I Stockholm behöver vi inte bry oss om vädret. Kommer de ut från sina bunkrar och skyddsrum så skickar vi 2 nya älger. Vädret i Skåne har jag tyvärr ingenting att rapportera om då Skåne tillhör Danmarks väder. Tack för mig.